Vi skyddar oss själva så här. Så vrider man tillbaka när det ser slutat ut. Och så släcker man branden. Så brinner det till slut. Titta det. Ja. Titta bilen först och släpper. Sen är det så att göra det. Så har vi det här. Jag är beredd med att kunna få på bromsar. Jag vill att det börjar släckas. Jag ska titta lite på lådan när jag kommer mot dig. Jag hoppas att det funkar på bilgången, för det är inte så mycket tryck kvar den där så att det räcker till de två precis tror jag. Den får köra ordentligt klokt så att säga. Men det bankar till en rackar på. Ja, det var så med en gång. Ja. Så kommer det här. Ja. Kom on! Hallå! Backa ut! Lite bra? Ja. Inga problem va? Då tar vi nästa man. Vi kan ju stå här och titta så får vi se hur det ser ut. Vi börjar med igen. Är du redo? Kör vi. Det var ju vad man skulle kunna kalla en övertändning som vi gör. Alltså som vi skapar här. Det står en krut någonstans. Och det är det att man tanken att vi ska få stå så måste man ha skydd på stålen. Och så jobbar så här och så upp som en... Ja, men det ser bra ut. Jag förstår att det är mycket uttryck och så. Men sen är det också så att fortsätta utnyttja liksom, att det fortsätter en sakta när det vill gå ut. Jag kan inte ut med handen det ut. Ja, då vill jag gå ut. Ja. Nu gör vi så här.